feber, täppt näsa, ömma fossingar. Du har säkert fått någon basil, Nicke. En basil är... vänta ett tag. Jag tror att det finns en bild i den här boken. Här ska du få se. Ser du den här klicken? Ja. Det är en basil. En del basiler är bra, men dåliga basiler kan göra dig sjuk. Jo, det här är din kropp. Din näsa, mun, din mage. Det här är dina lungor. När du nyser... eller hostar, så dras dina lungor ihop och försöker pressa ut de dåliga bacillerna. Räcker med biologi. Dags för dig att vila. Nicke ville inte vila. Han ville bli av med sin dåliga bacill. Om man bara visste hur det skulle gå till. Nicke såg ett ansikte. Ett ansikte han hade sett förut. I spegeln. Det var han själv. Nickes mun var fantastisk. Den var som en jättelik grotta. En grotta som ekade. Ett klaffsigt golv som faktiskt var hans tunga. Och bäst av allt, ett rymdskepp. Nicke bestämde sig för att leta rätt på den där dåliga basilen och göra sig av med den. Så fort han klurade ut hur rymdskeppet fungerade. Så vart ska vi dra nu då? Halsen? Eller kanske öronen? Vad gör du? Vänta lite! Nej, jag vill inte härifrån! Nicke kunde inte fatta att det skulle vara så svårt att bli av med en futtig liten basil. Hörru, vad gör du? Låt mig vara! Nicke hade ingen fjäder, men han hade faktiskt 20 fingrar. Nej, sluta med det där! Hela stället exploderar! Nicke och Gnocchi hade klarat det. Ture var borta. Du är vaken. Hur känner du dig? Nicke mådde bra. Han kunde till och med känna dofter igen. Du ser ut att må bra. Jag önskar jag kunde säga detsamma. Tack, Nicke. Den där låten lät väldigt bekant. Var kom den ifrån? Jag är med hostan i snuva få. Och du mår dåligt från topp till tå. I magen ner, myser den ner i magen. Så ät in något i mitt råd. För du får magi och ber om dag. Sjung basilen!